Hallå allihopa och välkomna tillbaka till en helt ny vlogg på min kanal. Idag, mina kära tittare, så tänkte jag spela in en sån där video där ni får hänga med en hel dag med mig. En helt vanlig söndag helt enkelt. Och jag har redan duschat och käkat frukost faktiskt. Det fick ni inte se. Jag måste vakna till innan jag kan sätta igång kameran. Men till att börja med, idag så tänkte jag faktiskt sätta mig och spela in lite videos. Eller en video i alla fall till att börja med. Och sen måste jag ta tag i den här disken. Alltså det ser för jävligt ut. Ni vet, det blir ju så här. När man bor själv så har man ingen mamma som gör allting åt den. Jag ska se om jag kan få visa. Kolla vad mycket skit det är. Alltså det ser inte bra ut. Så jag måste verkligen ta tag i den också. Men först ska jag spela in och jag tänker att ni ska få hänga med. Jag vet inte hur den här dagen kommer att bli, men ja, det visar sig. Nu kör vi! Woho! Hallå allihopa och välkomna till lite Polly Bridge här på min kanal. Teddy, vill du vara med i min vlogg? Kan inte du diska åt mig? Jävlar vilket skevt ljus det var. Teddy på! Kan inte du diska åt mig? Ja. Nej. Han säger att jag måste diska. Ja, jag har fast spelat in en video nu. Och jag ska väl ta tag i den där jäkla disken för annars blir det ingen gjort. Nej, det är bara att köra. Eller vad säger du Teddy? Vill du bara ligga och sova? Ja, okej. Okay. Jag vill ju vara som du. Jag vill se som du. Gå som du. Det vill jag nu. Jag ska bli en människa. Vill du hjälpa till att diska? Jag vill ju hjälpa till att diska. Jag vill ju hjälpa till att diska. Du kan inte diska. Du är en hove. Det går inte till du. Nej. Vet ni vad, gott folk? Alltså det är inte jättekul att diska. Jag kommer ju på det nu. Och jag har ju sett här på YouTube att det finns ju någon sån här YouTube-magi. Så att om man klickar med fingrarna så blir allting klart. Och jag tänkte att jag ska testa det. Vi får se om det funkar. Kolla. Det funkade! Är ni seriösa? Helt sjukt! Varför har jag inte gjort så här tidigare? Eller hur, Teddy? Varför har vi inte gjort så tidigare? Alltså, nu behöver jag inte köpa diskmaskin. Kolla vad bra det blir. Fan, det är sjukt. Vad ska vi hitta på nu då, Teddy? Vad ska vi hitta på nu då? Vi behöver inte diska. Vill du gå ut? Ska vi ta en promenad? Fan, helt till sig. Jag tror vi gör så. Vi går ut på en liten promenad istället. Varför blir det så skevvinkel? Så. Vi går ut på en promenad. Solen skiner men jag tror att det blåser som fan. Så att vi får se om jag kan filma någonting där ute. Så jag spelar in med min, vad heter det? Mobilkamera som ni vet. Det kanske ni inte vet. Men den är inte i bästa kvalitet. Och den har ju definitivt inte det bästa ljudet. Så att om det blåser ute så kommer jag nog inte kunna filma så mycket. Men vi får se. Sådär, nu är vi hemma från promenaden. Alltså den här hunden, han är så rolig. Varje gång jag tar fram kameran och börjar prata, då reagerar han. Ja, nu börjar jag käka på fram. Där är han. Jag är alltid såhär, direkt när jag börjar, han kan ligga och sova och så tar upp kameran och börjar prata. Då bara, vad gör du? Ska du efterrätt? Eller ska du äta mer? Men det är ju jävligt dumt att säga när han står och äter kanske. Okej, vi får vänta tills han har ätit klart. Kan han få en liten godis? Man ska inte säga godis högt. Fan vad rädd jag blev färd. Vad har jag gjort här då, gott folk? Är du rädd? Vad heter det? Jag skulle säga det till er.
damer och herrar. Jag var ju på Comic Con i lördags. Och då fick vi en sån här t-shirt. Jag ska se om jag kan bli med. Här. Det står Grimmis på. Och det är ju då Miss och min Discord och hela crewet och allting. Och är ni intresserade av att få en sån här? Eller köpa? Då kan ni lämna en kommentar nere i YouTube i kommentarsfältet så kan vi se om vi kan fixa det. För det är några stycken som har sagt att de är sugna på att köpa en sån faktiskt. Och vad heter de? Ska se om jag kommer ihåg. Pysselladan på Instagram tror jag. Och hon som tog fram de här tröjorna åt oss. Fast det är ju Rispa som har ritat motivet så hon ska också ha cred. Har han inte klart? Men ni får jättegärna gå in och följa henne på hennes Instagram. Jag kommer lämna en länk ner i beskrivningen. Teddy, vill du ha godis? Vill du ha godis? Va? Vill du ha godis? Hans blick alltså. Det märks att jag inte är van att filma så här för att det är skitsvårt att veta hur man ska vinkla den. Jag kör ju med en sån här selfie-stick. Som ni ser. Hallå! Och det blir lite svårt när man ska filma någonting som är där man inte vet vad det ska vara. Kom då kille. Kan vi sitta? Och ta fint. Ta fint. Vill du inte ha den? Varsågod. Åh, så gott sig. Och så kommer han springa och lägga sig i sängen. Nej, ska du stå där och äta nu? Han brukar alltid gå och lägga sig i sängen och äta det. Så, vad ska vi hitta på nu Teddy? Ska vi vänta på att matte kommer hem kanske? Vi ser vad hon sysslar med. Hon är ute och käkar lunch med sin bror. Det är därför ni inte har sett henne någonting i bloggen idag. Men jag vet inte när hon ska komma. Så tror jag att vi ska åka och handla lite mat och sånt. Inför veckan. För det är ju så, vi bor ju en bit utanför och vi har inga körkort. Varken jag eller hon. Och då måste man ju liksom handla. Storhandla. För vi har lyxen att få skjuts ibland. Så att då gäller det bara att passa på och bara möjla på. Så vi får se om när Matti kommer hem så ska vi kanske åka handla. Vad säger du om det? Får du vara själv? Du tycker inte om att vara själv? Nej. Vi gör så. Vi inväntar tant Chickmaster X och hörs vid henne, gott folk. Hej då! Igen. Jag tänkte filma mer i butiken, men det är fett awkward att gå runt och filma bland massa människor. Men nu ska vi laga mat. Ska du berätta vad vi ska laga för mat? Nej, tant vill inte vara med på film. Jag kan visa er vad vi ska laga för mat. Kan man göra så här? Hur byter man vinkel på kameran? Kan man inte göra så här? Okej, jag kan inte byta vinkel när den har svartat. Det där ska vi laga idag. Och så ska vi ha morot. Jag vet inte vad vi ska ha moroten till. Men vi ska göra köttfärssås och spaghetti. Jajamän, jajamän. Vill du säga hej till vloggen, Teddy? Hej, Teddy. Hej, Teddy. Oj. Alltså, det är jävligt dumt att jag inte kan vidare kameran när jag börjar spela in. Hallå, vad är det här för knappen? Nej, skitet. Det här är då tant Chipmaster special köttfärssås. Secret recipe. Varför går stora flinor åt mig? Va? Det är Kimmans kök där. Hur snabbt kan tant skala en morot? Hon drar ett drag. Hon drar två drag. Och nu kollar hon på moroten. Och hon tycker att den är klar tror jag. Hon måste bara hugga av huvudet. Och sen ben. Nej, okej. Vad ska du göra nu? Akta så du inte skär fingrarna. Aj. Du är sån här speedy Gonzales hacker. Akta fingrarna. Och så den här köttfärsen tar väldigt lång tid för att den är ju fryst så att säga. Vad ful då. Jag får köpa så ful köttfärsen.
Nu är köttfärsen färdigbrint. Nu ska vi ha i champinjoner. Oj. Och sen var det slut. Nej. Sådär. Ska du ha in dem igen? Och morot då. Oiski. Nu blev det färgglatt. Det där kommer bli väldigt mycket mat också. Ska du ha in dem mer nu på en gång? Eller ska det vara så där ett tag? Mera grejer. Så. Auschwitz, akta! Vattnet höll på att flyga ut. Den har vi varit med om. Det blir matikerad av vatten om man har vår kylskåp. Alltså det ser ut som vi har jättemycket grejer med, fast vi har typ ingenting. Hur går det ihop? Så vi har creme fraiche och så har vi tomatpuré hos, antar jag det var. Och så har vi lite chilisås. Jo, hej Titti! Vi ska bara kolla om vattnet börjar ticka. Nej. Vad gör du? Kom vattnet att attackera dig. Men du måste stänga kylskåpet. Jaha, vad har du hittat på här? Nu ska det vara någon sån här också. Kolorit. Ja. Vad har du i nu? Du måste förklara det. Tomatpuré. Ja. En klick. Två klick. Oiski. Du har inga mucklor. Hur skrattar du åt? Du skrattar tyst. Ta i då! Show us who's the man in this house. Det kommer inte så mycket. Så är jag. Lite till. Oh, lite till. Kom igen. Oh, lite som när jag är på toa. Va? Och sen du bara slår och kollar. Hej Jenny! Ja, och nu ska det vara chilisås. Och man kan tro att den här blir jättestarkt, men det blir inte så starkt. Oj. Men hur mycket ska du ha? Aha, sen då? Creme fraiche. Jag ska ta en sked om jag vill. Kommer jag säga puff. Det händer ju ingenting. Hallå? Sked, tant. Vet du vad en sked är? Nej, okej. Ted, vet du vad en sked är? Vet du vad en sked är? Kom nu. Men det där är ingen sked. Den använder man skal och morötter med. Jag vet inte vad det heter. Det blir ju ingen tantmatlagningsskola här i alla fall. Så här ska man inte göra vad folk. Får nog vara kladdigt på nu. Då kommer jag få diska. Det är de som har diskat hela dagen. Nej, just det, Tant, vet du. Idag har jag hittat ett magiskt trick. Mm-hmm. Om man knäpper med fingrarna så blir disken gjord av sig själv. Mm. Ja, jag lovar. Tittarna kan säga det. Så vi behöver inte köpa någon diskmaskin. Mm. Ska du ta all creme fraiche? Mm. Ja. Så den ser ju typ nytt ut fast ändå inte. Det är lite halvblandning där. Jag har aldrig hört på det. Jaha, nu ska hon ha här saker här. Lite peppar. Oiski. Och lite salt. Ja. Det här ser inte ätbart ut om jag ska hälla den. Varför kollar du på mig sådär för? Det ser jag inte, jag vet att det är gott sen. Vad är det där nu då? Hallå, vitlökspulver. Alltså, Jesus. Men hur mycket ska du ha? Vad är det där? Nej. Vad var det? Paprikapulver tror jag. Ja, men du kan inte ta hela skåpet. Alltså, är du seriös? Vad är det nu då? Currypeppar. Nej, vad är det? Chilipulver. Oh my god. Och folk, om jag dör efter den här videon så vet ni varför. Välkomna till Krimmans testar mat tv-program. Idag så har Tantje Monster X gjort lite köttfärssås och spaghetti med champinjoner och morötter.
Och det här så bra på lite ketchup. Det är lite som med dessert med ketchup. Det är fina grejer. Så där. Ska vi ta ett smakprov här så ska jag ge er en ärlig review av det. Säger jag något dumt så får jag väl inte mat en vecka sen. Mm. Det var väldigt gott faktiskt. Jag måste smaka lite. Kampinjonerna. Ja, helt okej. Det enda att han kunde ha gjort bättre, det är att ta bort morötterna. Nu filmar du min mat när jag försöker prata med kameran här, men det är okej. Nej, gott folk. Jag tänkte faktiskt avrunda den här videon för idag. Jag hoppas att ni har tyckt om den. Det kommer inte hända så mycket mer kul idag. Det är en sån här tråkig söndag. Så att jag ska redigera den här videon. Sen ska vi ut med hunden en sväng och sen ska vi sova. Varför sitter du och flinar jättemycket för? Vad heter, och sen ska vi kolla på den här serien vi kollar på. Vad heter den serien? Kommer inte ihåg. Ja, det är någon ny serie på Viaplay. Vad fan var den hette? Inte synd... Ja, någonting sånt där. En bra serie i alla fall. Tyckte ni om den här videon? Tumma upp, kommentera och prenumerera så hörs vi i nästa avsnitt. Hej då!